Han är serieentreprenör, modeskapare, före detta skateboardproffs och numera nykter alkoholist. Vi ska möta en 54-åring som har levt hårdare och snabbare än de allra flesta. Nu berättar han allt, eller nästan allt, i nya hisnande memoarboken. Välkommen hit, Per Holknekt. Det finns någon som hoppar upp. Och, den där var snygg också, tycker jag. Ja. Har du också tränat? Nej. Ja, men det är sånt där som tjejer gör. Och sådär. Du har ju gått på några catwalks. I ja, jag såg dina skor när jag satt där. De ja, men visste du. Best in show. Ja. Ja, de var godkända. Mm. Ja, tack. Du, vi ska prata om din bok. 1960, Per Holknekt, 1960-2014. Det är en ganska dramatisk titel. Mm. Hur tänkte du med den? Ja, för det första så är jag ju så här att jag är angelägen om att den som ser det här får en fråga i sitt ansikte som den börjar fundera över så att det stannar kvar i betraktaren. Och sen så för mig är det ju på något vis en det är en sammanfattning av mina första 54 år där jag försöker att på något vis lägga tungt bakom mig och spränga mina pokaler och diplom. Och sälja av mina statussymboler och ge mig själv en chans att få leva återstoden av mitt liv som Per och inte den andra. Mm. Så. Mm. Och det här är på något vis bara som att stämma gitarren och liksom lite så. Det är ingen ljuv framgångssaga det här. Det är en bitvis ganska svart actionfilm kan man nästan säga med höga toppar och djupa dalar. Boken börjar med att du står på ett release party. Du är chefredaktör har du blivit då för en tidning som heter Miss World och du mår mer eller mindre skit kan man säga. Hur minns du den dagen? Du var ju då mest känd som firad grundare av Odd Molly och även gift med artisten Lena Philipsson och stod där och skulle vara glad för en ny tidning. Ja, jag har ju fått lägga lite tid emellan nu då. Det är en väldigt plågsam situation om man förstår att allting håller på att rämna. Och det är genom egen försorg eller vad man kan säga. Så det är en plågsam tid som jag är väldigt, väldigt glad att jag trots vad som berättas om i boken faktiskt är här. Mm. Och det är jag ju nu. Och det det är därför jag vill lägga det här bakom mig. För när man går in i framtiden så liksom för vardag när vi möter nya människor så vill man ju liksom vara odömande och låta andra vara förskonade från att ta fakturan för ens eget förflutna. Mm. Så att jag försöker att ge min kära omgivning en schysst chans liksom att inte få smaka på min historik. Mm. Då bakom framgångsfasaden så hade du efter 9 år och 9 månader som nykter, alltså nästan 10 år, börjat dricka igen. Och du berättar i boken hur du har kämpat med alkoholen ända sedan du växte upp i Dalarna och första gången smakade en första. Var det starköl eller var det hembränt eller vad var det? Nej, det var något som heter DART, klass 2B heter det på den tiden. Men det var ju så här, när man växer upp som liten kille och har stora förväntningar på sig så är det väldigt, väldigt lätt att hamna i dålig självkänsla. Och boken handlar väldigt mycket om självkänsla och en liten sifferbesatt kille med för stora örons stora märkliga resa för att våga ta plats. Och det med blandad framgång. Hur minns du din uppväxt? Ja, min uppväxt den var ju vacker, full av kärlek och som man brukar beskriva det, kära doftande skidor. Men det var tufft för mamma var ju liksom högt uppsatt inom skolväsendet och min far dit och inom polisen. Och det var ju som 14-15-åring så rebellismen kommer väl som ett brev på posten till slut när man ska... Var det att du skulle vara så duktig eller vad var... Jag vet inte, det finns ju duktig flickasyndrom men det finns säkert också duktig pojkesyndrom så att jag har alltid försökt att... Jag brukar också tacka min dåliga självkänsla som jag brottas med än idag då för att det har också skett så mycket bra i mitt liv. För jag har ju faktiskt åstadkommit långt mer än vad jag egentligen borde förmå. Mm. Så att jag brukar tacka mamma, pappa och min dåliga självkänsla för att det har gått så bra också. Mm. Du drog till USA och stannade sen mer eller mindre där. Du vände tillbaka till USA ganska snabbt och...
började rulla fram i livet? Ja, jag sa till mamma och pappa att jag åker till Los Angeles en vecka för att få se mina idoler. Och, så där. Och sen så tyckte de att jag var bättre än dem och sen så var jag kvar i 5 år. Ja. Sen så tog det ett ganska mörkt slut, vilket också berättas om i boken. Så där ska vi inte berätta för mycket här. Men det... Vad var det med skateboard? Jag vill bara liksom nämna boken. Liksom, det är lätt att beskriva den som en actionberättelse, men den som har läst den och smakar på efterkänslan förstår jag att det här är ju långt mer än så. Det här är ju en ganska så allvarlig bok. Mm. Någonting som jag finner väldigt angeläget. Mm. Och gemensamt hos oss människor. Jag har ju lärt mig nu då av reaktionen efter att boken kom ut att inte bara har den tagit slut i varenda handel och centrallager, utan de som har läst den hör av sig till mig. Och jag har fått tusentals brev så här långt. Och alla liksom, inte ett negativt ord så här långt, utan snarare har det blivit som att den här vill jag ge till en vän och till min fru eller till en kollega som jag, eller min kämpande entreprenör till kompis. Mm. Och då förstår jag att den här boken har ändå liksom tolkats rätt och att den gör nytta, och det gör mig förbannat glad, för annars hade jag ångrat den. Mm. Det är en väldigt eftertänksam och klok bok. Jag menar, du har ju levt nästan flera liv, känns det som, när man läser boken, så du har ju mycket erfarenhet. Hur har du jobbat med din självkänsla, som är ett tema, en röd tråd i boken? Ja, det är ju... I början så hjälpte jag alkoholen till att göra mig lite modigare och lite mer attraktiv. Så där. Men sen så spårade det ur när det vände från dur till moll och det går ifrån fest till läkemedel. Och, så självkänslan idag får jag ju köra utan bedövning, och det är ingen enkel resa att ta. Men jag har ju liksom valt den här tekniken att isolera mig lite grann, att vara ensam. Mm. För att... lära sig att umgås med sig själv är en ganska så svår match att gå. Men liksom, kan jag någonstans förstå att jag visst det duger, och det kan jag bara göra i en dialog med mig själv. Mm. Och kan jag en dag, inte bara teoretiskt utan även praktiskt, lära mig att älska mig själv på riktigt. Så ska du se att jag kanske inte får lika mycket spännande gjort, men jag kanske mår lite bättre. Det är också en historia om en kärleksfull och närvarande pappa, ja. Känner jag när jag läst boken. Du har en dotter, Julia, som nu är vuxen. Nu. Ja, det var min stora fasa med boken faktiskt. Min enda riktiga monumentala fasa var hur hon skulle ta den. Mm. Och hon hade läst klart den igår. Och det var liksom, så jag kisade jättelänge när jag vågade läsa vad hon skrev. När hon, så där, men det var sådär att nu förstår jag det bättre, kära far. Och jag trodde att jag skulle känna obehag, och jag har kommit ännu närmare. Och min kärlek till dig är större och jag älskar dig än mer just nu. Och du är en konstig fan. Men jag är också väldigt, väldigt stolt över att ha ärvt den egenskapen av dig, pappa. Vad fint. Ja. Vad var du mest rädd för? Det är som så här att hon tar illa vid sig. Mm. Så här, jag är ju en ganska offentlig publikperson. Så där, och det har skrivits både gott och ont om mig. Så där. Det är klart att ens barn får ta stryk. Men hon är en stark liten räckare. Hon är ju mil före mig när jag var 19 år. Och nu ska hon till att flyga ut snart. Bara så att jag har hjälpt henne att fatta kloka beslut. Du har ju startat flera framgångsrika företag. Modeföretaget Svea och sen då Odd Molly, som de allra flesta känner igen. Och ja, väldigt många har gått runt i Odd Molly koftor och Odd Molly kläder. Vad betyder framgång för dig? Ja, men jag tror att det ligger i människans natur att vilja att kunna få komma till sin rätt. Att bli sitt bästa jag. Och eftersom ingen hjälper en med det, så har jag beslutat mig för att försöka göra det själv. Och just nu i dagarna, sen i måndag, så är jag i färd med att starta företag 28 och 29. Oj, wow. Och jag håller ju på, men det är bara min nyfikenhet. Jag försöker att undvika så långt möjligt är att låta mig underhållas passivt av livet. Jag sitter gärna inte på läktaren, utan jag går gärna ut på livet sen och gör hellre än att sitta och titta på en föreställning eller att lyssna på musik eller läsa en bok för den delen. Jag har inte läst en bok sedan Enid Blyton 72. Och det vågar du säga inför den här församlingen. Ja, men det, sån är jag. Sådär. Jag blir säkert lynchad här utanför. Varför läser du inga böcker då? Nej, men för att jag har inte tid. Jag håller ju på med mina företag. Och jag är för nyfiken på allt det andra. Jag försöker liksom... Men sådana här managementböcker som står på Arlanda? Nej, inte det heller. Eftersom då gör jag som alla andra. Ja, nej, det går inte. Nej.
Okay. Nej. Nej, men jag vet inte. Jag tror att jag ljuger lite grann för mig själv när jag hittar min försvarsteori. För att jag har lärt mig att gå panna mot panna med mina egna fördomar är nyttigt. Alla bär vi fördomar. Jag brukar berätta och nämner även det i boken när jag får nog av mitt eget operaförakt och väljer att flyga ensam till New York och klä mig i smoking ensam för att sätta mig på första bänkrad på Metropolitan och se Verdis höstpremiär av La Traviata och gråter i 3 timmar och förstår att jag har fördjupat mig själv detta hela mitt liv. Sen flyger jag hem nästa dag. Ja, men det är nyttigt att våga ifrågasätta sig själv. Mm. För att först när du finner fel och brister i dig själv kan du bli en bättre individ. Mm. Du säger i boken att jag vill vara min egen film. Ja, men det är precis det jag just nämnde här. Din egen bok, din egen film. Ja, jag vill liksom inte veta hur det slår. Om livet blir som jag hoppas så blir det ju tråkigt. Mm. Sådär. Så att jag vill få ett oväntat slut och då måste jag liksom gå in i det. Du har ju varit nere på det man kallar för den absoluta botten när du då har kämpat som mest med alkoholen, sovit på soffor, du sålde Situation Stockholm som här motsvarigheten i Göteborg är Faktum. Mm. Hur kunde det gå så långt? Människor som lever i beroende lever också ett förhållandevis lögnaktigt liv. Och man ljuger inte bara för sin omgivning utan man gör det även inför sig själv. Och man lever i självförförelse. Man försöker. Det enda man liksom vill ha är det som vill förgöra en. Men man slåss för sitt liv för att få ha det kvar. Och sen så förstår man först när allt är borta hur omfattande fakturan var för det där. Och det är ju plågsamt att förstå att jag då som är en kille med relativt goda förutsättningar att få leva ett anständigt liv ställer till det för mig så att jag faktiskt får bo i skogen och förlorar allt. Du hade förskingrat pengar från ditt företag. Ja, jag förlorar ju liksom familj, rätten till mitt barn, hus och hem. Och liksom, när allt är borta, det är inte bara en tidningsrubrik för mig. Liksom. Det är verklighet och det är jävligt plågsamt och det är tufft och vinna kraft att resa sig och komma tillbaks. Mm. Sen mötte du en socialsekreterare som trodde på dig. Ja, hon har ju liksom lärt mig mer än någon människa hela mitt liv genom att våga vara människa inför en människa även i en affärssituation där hon går till jobbet och hjälper mig få mat. Ser så många dagar i rad innan hon säger till mig bara, men unge man, du vill ju inte vara här, eller hur? Och jag, nej, säger jag. Hon, den första, det är så här, när man lever väldigt, väldigt på utsidan av verkligheten, när man lever i mörkret, i dimman, sådär, i kylan, så om man rör sig i offentliga miljöer så är det ingen som vill se dig, för vi tycker inte om att se människor som mår dåligt. Mm. Och hon är då den första människan som liksom tar tag i mitt ansikte och riktar sina ögon mot mina och säger, men för fan Per, jag tror ju på dig. Och liksom allt det här hoppet och tron som har liksom slocknat i mig, hur det växer av en människa som jag, och brinner till av en människa som jag såg som en så här institutionell socialarbetare, vad tänkte jag så. Men hon räddade ju mitt liv. Mm. Och då kom tv-serien Big Brother och du flyttade in i Big Brother-huset. Det var lite, inte riktigt vad dina nära och kära tyckte kanske du skulle göra just då. Nej, men vad skulle jag göra? Jag hade ingen bostad, jag hade ingen mat. Ja. Och du klarade ju de 100 dagarna med bravur. Ja, sen hade jag, det är ju så här att innan det så hade jag också rönt relativt goda framgångar. Och medaljskåpet var stort. Mm. Och jag tyckte väl att jag ville väl återigen ge mig chansen att få ta plats och få börja åstadkomma och skapa arbetstillfällen och jättemycket skatt i staten eftersom det är det som har finansierat mitt liv. Mm. Så det var en möjlighet för mig att återigen få mikrofonen. Jag visste att det skulle ge mig ett otroligt motstånd att jobba mig tillbaka igenom. Men det var min enda chans. Mm. Och det fyllde sin funktion. Dessutom fick jag en fru på köpet. Det var inte så bra. Nej, hon som var programledaren där. Ja. Du kom ut ur huset och träffade Victoria Tolstoj. Mm. Och sen så lite nära litteraturen har jag varit. Ja, det var bra.
Och sen så fick du jobb på en reklambyrå och i samma veva ungefär så träffade du designern som sen blev din partner i Odd Molly. Kära Karin, ja. Ja. Och det blev en fantastisk resa. Ni startade, då hade du varit nykter i 2 år när du startade Odd Molly 2002. Och ni börsnoterades och öppnade butiker över hela världen. Och... Det är ganska coolt ändå att 2 relativt mediokra individer kan liksom starta med 9 tomburkar, 5 spänn och passion. Och 5 år senare står ringa i börsklockan med ett bolag som då är värt 1,2 miljarder kronor. Det är liksom, det är så här, då fattar inte jag, liksom, kan jag göra sånt? Mm. Ja, men på riktigt, och det vill jag också återkomma till boken, för det handlar väldigt mycket om att inspirera och peppa. Och så här, kan jag, kan du, kan vem som helst. Men även då den mörkare sidan av samma, kan jag, kan du, kan vem som helst också förlora. Mm. Att vi ska vara rädda om varandra och förstå att det vi har kämpat ihop till i våra kära liv är värt att slåss för och inte bara vilja ha mer hela tiden. Mm. Sen så rasar du från den då absoluta toppen kan man ju kalla det, och du gick igenom en väldigt offentlig separation från Lena Philipsson, artisten, förra sommaren. Du kallar det här uppbrottet för kraschen. Hur minns du? Hur har du gått vidare och hur ser ditt liv ut idag? Jag vill ändå påminna här om att den här boken är ingen relationsbok. Den här boken är inget skvallerdokument. Jag hänger inte ut någon människa. Utan Nej, det gör du verkligen inte. Den som inte. Går in i boken för att läsa om mina relationer kommer att bli djupt, djupt besviken. Nej, det kan jag bara intyga. Det är inte det. Sen så är ju... Ja, du berör de här händelserna eftersom det ändå har... Ja, annars skulle det bli ett hack i skivan såklart. Ja. Jag måste bara, den länken måste dit, men jag gör den i minsta möjliga format. Mm. Av respekt för andra människor. Jag tycker inte att det är okej att sko sig på andra människors bekostnad. Så. Men det blev ju en gång till att få resa sig upp då. Och när man, då var det tufft. Mm. Du säger att du vill peppa och inspirera. Vad har du för tips till de som kraschar i livet? För det gör vi ju alla på olika sätt. Be om hjälp. Det är någonting som vi som individer har så jävla svårt för, det att våga be om hjälp. Ungefär som att det vore ett nederlag att be om människor om hjälp. Ändå så är vi så otroligt mål om att få hjälpa andra. Mm. Så att be om hjälp, och det gäller i alla livssituationer. Om man så har problem med matten som gymnasieelev, eller om man har problem med relationen, eller om man har problem med sig själv, eller att man, vad det nu än må vara, eller om man inte får igenom sin affärsidé för att man saknar vissa komponenter, be om hjälp. Mm. För om jag ska sortera mitt liv i 2 högar så blir det liksom det jag försökt göra helt själv. Det har gått okej, men så fort jag försöker att förena mig med en annan människa i mina olika resor så blir det fantastiskt. Mm. Vad är ditt mål härnäst? Ja, jag tror att jag ska försöka bli lycklig den här gången. Mm. För att jag kommer fram till att det här är också ganska angeläget. För att jag tror att vi som individer pådyvlas en idé om att lyckan ser ut si och lyckan ser ut så. Om vi går på mindfulness en gång i veckan och vi har sjukt mycket pengar och frun är jävligt snygg. Och man har en bil som signalerar framgång och man har ett kändisskap som gör att folk klappar dig på ryggen. Och ett saldo på banken som kokar över. Så tror vi att då är jag lycklig. Och jag har ju varit där. Jag har ju haft precis allt det där som jag sökte i mitt liv. Och när jag väl stod där så förstår jag. Det var ju inte där. Mm. Och då känner jag mig bedragen av livet. Som att det vore en hägring allt det där som vi lär sig genom media. Om hur det ser ut. Mm. Så att nu försöker jag förstå hur lyckan ser ut. Och då återkommer jag till det här med kärleken till sig själv. Att försöka och tycka om mig lite. Det känns som att du är på rätt väg och det är otroligt spännande att höra om den resa som du har gjort hittills. Stort. Ja, det är kanske mycket kvar vi får se. Det hoppas jag verkligen. Stort lycka till. Tack. Tack.